Was? Der Nektar schaut mir gar nicht. So, ja, wir passen. Ach, Gollewett! Oh, ist ein Humpa. Wir haben das linke Sleep. Ja, man, es geht gut. Jag tyckte det såg så rostigt ut. Ja, vinkelslip. Lite smärre justeringar behövs. Hur ska du få loss den där? Jag vet inte riktigt. Ja, den kom så långt än. Den brast liksom. Ja. Lampa. Ja. Yeah. Ja, vi har hittat ett fel här. Om du försöker filma här, typ någonstans. Du ser. Alltså, växellägena ligger inte där de ska. Short shift, fad. Det är typ short shift, fast det finns inga lägen. Man kan veva runt som en gryta här. Eller som kuken i fittan på en gammal kärring. Runt 90 år och jävligt slapp. Men vi får se vad som händer helt enkelt. Vi får börja riva i vänster hjulnav och kolla helt enkelt. Jag tror att det är där felet sitter. Men det kan även vara kupéfläkten som är dålig. Vi får återkomma med svar på denna fråga. Klart slut. Kan jag hitta felet därför att det går att växla längre? Växelspakknoppen är borta. Och backkontakten är trasig. Därför att det går att växla längre? Nej, just det. Och så hittar vi fel varför helljuset inte funkar. Mm. Ja, det borde vara extra ljuset menar du väl? Ja, just det, extra ljuset ja. Det funkar inte. Och så sitter den här bara med en skruv. Nu jävlar finns det växellägen här. Växellåda fram också. Hål i golvet också. Nästa avsnitt. Hur lagar vi bakaxeln? Drivlinorna, eller drivknutarna bara hänger och dinglar där. Jag har en annan bakaxel. Den monterar vi dit.